Hej, Stefan heter jag. Jobbar som djurvårdare här på Kolmårdens djurpark. Idag ska vi kolla lite grann på våra noshörningar här bakom. Bakom har vi Banjari som är pappa till våran blivande noshörning som kommer födas i höst någon gång. Häng med så kollar vi lite på dem. I början av sommaren så var djursjukhuset där och gjorde vi ultraljud på en av våra noshörningar, Infolosi. Och det är faktiskt så att hon har en noshörningskalv i magen. Uppskattningsvis så väger den runt 30 kilo ungefär nu. Och i någonstans mellan september och november så kommer hon föda. Och då kommer födelsevikten ligga någonstans på 50-60 kilo. Så det är ganska stor noshörning som kommer ut. Hej! Hej. Infolosi, ska du bada? Ska vi se om Infolosi vill ta ett litet lerbad här. Vi brukar ju gå ner här, vi brukar fylla på vatten här. Och så brukar de gå ner och rulla sig lite grann och svalka sig och även få en lerinpackning. Och det är ju bra, det skyddar mot insekter och skyddar mot solen. Och vi fyller ju på med vatten här nere så att det ska vara blött och lerigt för dem. Och som ni såg här precis innan så rullade våra noshörningar sig i ett lerbad. Och det gör de ju också för att mjuka upp hornet. Och hornet växer ju hela tiden. Och då vill man ju gärna slipa till det så att det inte blir överväxt och trubbigt. Vi som jobbar här ser jättemycket fram emot våra noshörningskalv. Vi har ju snart väntat i 16 månader och det är ganska lång väntetid. Och vi har ju förberett det på många olika sätt. Bland annat så kommer hon bo i ett annat stall. Hon ska få lite lugn och ro inför födseln. Och sen är vi inte speciellt oroliga för Infolosi här har ju klarat sina kalvar jättebra. Och det är ju hennes femte kalv nu. Så att allting kommer säkert gå jättefint. Banjari är våran noshörningstjur och det är han som är störst här uppe på savannen. Och han har en liten rolig sak för sig. När vi släpper upp honom här med de andra djuren så brukar han gå upp till gräset som vi kör upp. Och så brukar han kissa på det. Och det gör han ju för att markera sitt revir och dels visa att det är han som bestämmer här uppe. Och givetvis så äter inte han av det gräset han kissar på utan han går vidare till en färsk och fin hög och äter ur. Hoppas att ni har lärt er någonting om de här stora, häftiga djuren nu. Och så får jag tacka så mycket för mig. Ha det så bra. Hej då!